Hej, jag heter Johan. Det här är vad vi håller på med. Vi designar, tillverkar och säljer avståndsmätare anpassade för golf. Golfkikare. En golfkikare ger fördelen att alltid få rätt avstånd oavsett vilken bana du spelar. Golfkikaren startades för drygt ett år sedan. Vi säljer kikare både via butik och direkt från vår hemsida. Vi började med online-annonsering samtidigt som vi startade företaget. Vi köpte ord för kanske 80 kronor. Till exempel golfkikare, avståndsmätare, laserkikare. Redan andra dagen sålde vi vår första golfkikare. Nu, bara ett år senare, finns vi på 5 marknader och omsätter snart 10 miljoner. Att använda online-annonsering, till exempel AdWords, är enkelt. Du får omedelbar respons på vad som funkar. Vi tog ett ord som man använder i folkmun, vi valde golfkikare som sökord och registrerade domännamnet golfkikaren.se. Nästan direkt såg vi att trafiken till vår hemsida ökade. Australien är en stor marknad för oss. Det är ett golftokigt land. Och där började vi med online-annonsering på de 3 största diskussionsforumen för golf och fick bra feedback. Sen fixade vi en distributör som sköt leveranserna i Australien. Vi jobbar med webbanalys. Det är mycket enklare än det låter. Till exempel ser vi att det kommer en besökare från ett land som vi inte säljer till. Ja, då kanske vi ska fundera på att utforska nya marknader. Om man blir bättre golfare med golfkikare, självklart!